yta för Söderström som släpper den vidare. Inspelet mot den bortre delen och titta vilken drömstart! Boache! Han får sikta länge och rullar in 1-0. Vad har vi spelat? 1,5 minut. Varbergsklacken väldigt nöjda just nu med att man tog resan till Bohuslän. Andra minuten. Ja, det är ett riktigt, riktigt fint fotbollsmål. Som sagt, det har varit EM-kvalitet på målen här i Superettan under uppehållet från... Eller uppehållet under EM. Boaches volley, visst, det är lite slappt att släppa dem bort yta. Men jag tror att man i det här fallet, Modén, tänker att det är relativt lugnt. Det är en bra träff han får till precis nere i hörnet. Det var Elias Andersson som var.